24.03, skriv som en enda potens. Ska vi göra det? Så har vi 6 upphöjt till 1, multiplicerar med 6 upphöjt till 5. Adderar vi dem så har vi 6 upphöjt till 6. B. 7 upphöjt till negativ 2. Adderar med 9 så har vi 7 upphöjt till 7. C. Har vi 4 upphöjt till negativ 1. Multiplicerar med parentes där. 3 är lika med 4 upphöjt till negativ 3. Ni kan skriva på det sättet, men kanske är en lärare är lite petnoga, så skriver han 1 dividerar med 4 upphöjt till 3. D. Men det går att skriva på det här sättet också. 10 upphöjt till negativ 3. Subtraherar man den med negativ 7. Så har vi 10 upphöjt till 3 plus 7, 4 istället.